allesammans och välkomna till del 2 av Viva Citybygget. Idag så tänkte jag lacka kåporna och kanske något mer, det beror på hur mycket jag hinner. Men den här videon är i alla fall samarbete med Highlights som har varit så trevliga och skickat en hel del sprayfärger så att jag kan göra moppen fin. Så att kika gärna in på deras hemsida om ni vill och länk finns i beskrivningen. Men nu tänkte jag i alla fall börja med att slipa kåporna, så häng med. Ja, den här videon är också i samarbete med diodlaget.se som ni ser här, som säljer fina LED-lister och klistermärken och annat. Så att nu så tänkte jag visa hur man installerar LED-lister på moppen. Och det jag använder mig av är LED-listen såklart. Jag har en säkringshållare med säkring i, en switch och sen kopplar man USB 2 uttagare. Sen har jag kablar för att förlänga, kabelskostång och kabelskor såklart. Men man behöver inte göra så avancerat, alltså det går ju att koppla, eller ledningen är ju med USB, men det går ju att klippa av den och koppla direkt på batteriet om man känner för det. Men jag tycker det är skönt att ha USB för då kan man ladda mobilen och sånt också. Och sen säkring, det är ju bara för att, ja, för säkerhets skull så man slipper bränna resten i fall. Men och jag ska klippa mitt huvud också för att stativet är för lågt. Men så jag tänkte i alla fall börja.